alla drömmer om, kanske inte Eddie, men de flesta av oss i alla fall tror jag, drömmer om just det här att vi ska hitta den som får oss att tänka, nu äntligen kan jag sluta och leta. Är det inte så, Marcus? Nej, jag tror att hur taget den här jävla idén om att man ska hålla på och leta efter någon hela tiden, att man får tutat i sig jävligt tidigt i sitt liv, att man ska hela tiden, framförallt när man närmar sig 24-25 så här, och då blir man betraktad som en samhällspar. Om man inte hittar någon, fan jag måste hitta någon, jag måste gifta mig med någon. Va? Jag tror det är ett farligt sätt att se på människor. Va? I mitt personliga fall som poet och som skrivit en liksom sjukdom som älskar, så är det att den största faran, och det är ju den som, det är de som tar min ensamhet ifrån mig. Det är bristen på ensamhet som förtär mig, inte sällskapsliv eller kvinnor liksom. Ja, men det måste ju vara ett val, det är ett val du gör. Att det är du värdesätter ensamhet högre än tvåsamhet. Jo, men jag tror att också du... Varför ska man skjuta dem som älskar? Nej, därför att jag tycker att... Nej, jag tycker inte man ska skjuta någon. Det är en provokation självklart. Ja. Jag tycker nog att man ska skjuta någon. Är någon man ska skjuta sig, någon som älskar. Därför att när vi ska skriva historiens bok i det långa loppet, va, så kommer de älskade människorna, de älskande människorna, de kommer få baksidan på en bussbiljett och skriva tillbaka hem till på högst. Och det är de andra som kommer få skriva sin bok, va? That's bullshit, man. That's därför att de som älskar har aldrig... Det är de, okay, det är de som älskar har aldrig flyttat den här historien någon steg framåt. Ja, det är den ensamma, solida människan som kommer någonstans. Ja, men det är ju tvärtom. Det är ju tvärtom. Han som älskade mest, som hängde där på korset och sa förlåt dem. Han har de snackat om i 2000 år. Han behöver inte skriva för det. Estelle, tror du att det finns en som är den rätte? Jag tror inte att det finns en speciell person som är den rätte, men däremot så tror jag att det finns... Som det har hänt, det måste ju vara. Alltså, det där, vad är det som triggar igång de där känslorna hos en när man känner just det där? Fjärta. Vad säger du? Motorcykel. Ja, men får höra, vad säger du? Fitt inte jag. Jag tror det ligger där. Ja, du tror... Någonstans. Jaha, det handlar om sexuella behovet. Tror jag att han menar. Mm. Okej, okay, det grundläggande behovet hos en man, menar du? Att det, ja, är det, men det är skitprat, det är fullständigt skitprat. Det är alltid liksom att så fort man har kuk så är det liksom det, allting handlar om i sex, va? Det stämmer ju inte, va? Därför att det är ju liksom att om man ska betrakta alla män som sådana så får man... Ja, men har du den känslan då? Absolut, har du haft tvärtom, den va? Jag säger som Ulf Lundell, om man vill leva sitt liv rätt och riktigt så måste man vara romantiker, va? Men jag är hellre en obotlig romantiker än att låta någon bota mig från romantikersjukan. Alltså, den behåller jag gärna heller för mig själv. Henrik, håller du med? Jag är romantiker. Ja. Fast jag tror ändå på att människan är ett djur. Människan är ju ett djur. Hur menar du då? Nej, att det är... Det är olika drifter som styr oss.